Så, kära syskon, den förra veckan gick vi igenom Korinternas första problem som Paulus tar itu med. Splittring i församlingen. Vi såg hur vissa av dem i Korint trodde på dopets kraft, att det var beroende av den som döper eller deras ledare. Och de började se på olika personer i församlingen som bättre än andra, och de började göra klasskillnader i kyrkan. Vi avslutade med att gå in på Paulus specifika tjänst, vilket var att predika evangeliet. Vi avslutade mitt i hans mening. Idag ska vi fortsätta där vi stoppade för att se vad Paulus vill säga om hans predikan. Så vi ska läsa första Korinterbrevet, kapitel 1, vers 17b till 25. Men jag kommer ta med hela vers 17 bara för att få sammanhanget i predikan. Så låt oss läsa första Korinterbrevet, kapitel 1, vers 17 till och med 25. Kristus har ju inte sänt mig för att döpa, utan för att predika evangeliet. Men inte med vältalig vishet, så att Kristi kors förlorar sin kraft. Ordet om korset är en dårskap för de som går förlorade. Men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. Det står ju skrivet: jag ska göra slut på de visas visdom och förkasta de förståndigas förstånd. Var är de visa? Var är de skriftlärda? Var är den här världens debattörer? Har inte Gud gjort den här världens visdom till dårskap? När världen inte genom sin visdom lärde känna Gud i hans vishet, beslöt Gud att genom den dårskap vi förkunnar frälsa dem som tror. Judarna begär tecken och grekerna söker vishet, men vi predikar Kristus som korsfäst. För judarna en stötesten och för hedningarna en dårskap, men för de kallade, både judar och greker, predikar vi Kristus som Guds kraft och Guds vishet. Guds dårskap är visare än människor, och Guds svaghet är starkare än människor. Så lyder Herrens ord. Väldigt intressanta verser, syskon. Låt oss gräva. I början vi ser Paulus göra en övergång. Han går från att förklara sin specifika uppgift, att predika evangeliet, till att gå nu över till hur han predikar evangeliet, för att sen förklara varför han predikar evangeliet på det sättet. Så hur predikade Paulus? Han säger: inte med vältalig vishet. Vad är vältalig vishet? Det är lite svårt att veta vad Paulus menar, men det är antagligen att man predikar med väldigt retoriskt och väldigt vackert. Man är duktig på att argumentera och övertala och övertyga om man använder fina och svåra ord i sin predikan, om man talar självsäkert. Antagligen så är det också att man brukar filosofi i sin predikan. Nu är frågan: är det fel att predika så? Ska jag inte predika vackert? Ska vi strunta i filosofi när vi predikar? Kyrkofadern Johannes Chrysostomos skulle då alltså ha gjort fel, för han var känd för sin eleganta visdom och kraftfulla argument. Hans namn Chrysostom betyder guldtungan. Han var känd för hans starka predikan. Augustin och många andra kyrkofäder, de var också otroligt duktiga talare och filosofer. Betyder det att de predikar fel? Nej. Paulus är inte emot vältalig vishet i sig. Så vad är han emot? Vad är det Paulus går emot här? Man kan se det på två sätt. Det ena är att Paulus går emot en person som predikar kristen moral mer än evangeliet i sig. Låt mig förklara genom ett exempel. Det finns en berättelse där en man, han höll på att bli en pastor. Så han tränades till att bli en pastor, och han övade då att predika inför församlingen.
Så han var klar med sin predikan. Han höll en predikan för församlingen. Och sen gick han till sin lärare och han frågade: vad tyckte du? Vad tyckte du om min predikan? Läraren svarade: det var en dålig predikan faktiskt. Och då eleven sa förtvivlat: men alltså, jag har ju studerat det här i flera dagar nu. Jag har ju lagt jättemycket tid på det här. Och läraren sa: absolut, det märks att du har gjort det. Och jag gav också många liknelser. Jag förklarade väl väldigt tydligt. Han bara: ja, det var väldigt tydligt. Och sen, men jag förklarade väl att vi ska leva kristet och så. Jag har förklarat hur vi kristna ska leva. Han bara: absolut. Och då började eleven bli fundersam. Vad var det som var dåligt med min predikan då? Du håller ju med allt jag säger. Läraren svarade: den saknar Kristus. Du har sagt väldigt intressanta saker. Du har sagt dem väldigt vackert. Du har gett väldigt fina liknelser. Och jag tror inte någon skulle missförstå hur tydligt man ska leva kristet. Men jag hörde dig knappt prata om Jesus i din predikan. Det här kan vara Paulus poäng. Att han bryr sig inte om vältalig vishet, fina liknelser, kraftfulla argument, svåra ord, fint språk, tydliga regler, om de inte förklaras i ljuset av evangeliet. Mina vänner, om ni kommer till kyrkan bara för att höra en vacker predikan, om ni är här bara för att veta hur ska jag leva som kristen, om ni är här bara för att höra starka argument för kristendomen, så kan ni lika gärna göra det hemma. Ni kan gå in på YouTube och lyssna på motivational speeches. Du kan lyssna på otroligt duktiga talare via YouTube utan problem. De ger livstips, vägledning och faktiskt sann visdom i hur man ska leva. Och de behöver inte ens säga någonting om kristendomen för dig. Kära syskon, om det enda vi bryr oss om är att leva rätt, eller höra stark filosofi, eller att höra hur vi ska leva, men glömmer bort Kristus, vi har förlorat kärnan i vår helgelse. Det är bara genom evangeliet vi kan bli gudomligt rättfärdiga. Du kan bli rättfärdig utan Kristus. Du kan bli vis utan Kristus. Du kan aldrig bli helig utan Kristus. Lägg märke till att, bara så ni förstår nu, det är inte dåligt med vältalig vishet. Alltså, filosofi är inte dåligt. Det är till och med rätt att använda filosofi. Att prata om hur den kristne ska leva i en predikan, det är en skyldighet av en pastor att göra. Så det är inte fel att predika det. Men om evangeliet inte förkunnas, då är all den här visdomen, all det här vackra talet förgäves. Vi behöver inte bara höra vad vi måste göra. Vi måste veta vad Gud har gjort för oss. Det räcker inte bara med att lära sig hur man ska leva. Vi måste lära oss vem vi lever för. Vi måste lära känna Kristus, syskon. Det är där vi blir heliga. Genom att förstå hans kärlek så kommer ni faktiskt kunna bli heliga. Det räcker inte bara med att pusha med vackra tal och motivera er till att leva heligt om inte Kristus kommer in i bilden. Utan Kristi kors förlorar predikan sin kraft. Nu, det här var ena sättet man kan tolka Paulus. Det andra sättet man kan tolka Paulus är de som predikar naturlig teologi på bekostnad av evangeliets sanning. Låt mig förklara. Tyvärr, det finns ett exempel som finns idag, så det här folk predikar på det här viset. Det finns idag vissa predikanter som predikar och pratar om Kristus. De pratar om att han hade väldigt fina liknelser. De pratar att han var väldigt helig. De pratar att han var väldigt god och kärleksfull.
De predikar om hur han var väldigt vis i sitt tal och även filosofiskt om honom. Så det är inte fel. Men när det kommer till jungfrufödseln, när det kommer till hans mirakel, när det kommer till korsfästelsen och uppståndelsen, då förnekar man det och säger, men det är bara symboliskt. Han har inte riktigt gjort mirakel. Han har inte på riktigt fötts av en jungfru. Han har inte på riktigt dött och uppstått. Det är bara en andlig bild. Det finns folk som pratar så. Det finns vissa som accepterar Kristus filosofiska lärdomar och visdom, men man förnekar allt det övernaturliga med honom. Man tolkar alla hans mirakel som lärande exempel och naturliga helanden. Man ser på Kristi död och uppståndelse som en filosofisk bild för oss att vi måste dö från synd och leva för Gud. Men de förnekar hans uppståndelses verklighet. De förnekar hans mirakels verklighet. Det här förstör evangeliet, syskon. För vi kan aldrig dö bort från vår synd. Vi kan aldrig leva för Gud om inte vår Herre har dött. Om inte vår Herre har uppstått på riktigt. Hela vår helgelse i våra liv är grundad och baserad på hans död och uppståndelse. Har Kristus inte dött och uppstått är vår tro meningslös. Bokstavligen. Hela kristendomen är just grundad i verkligheten av hans död och uppståndelse. När man grundar hela sin predikan på filosofi och naturliga lärdomar och vägrar acceptera det övernaturliga, då har man förlorat allt med kristendomen att göra. På det här viset, de här två sätten Paulus pratar emot vältalig vishet, så kan man förstå att han menar inte att Kristi kors förlorar sin kraft. För ordet han använder, han säger Kristi kors förlorar sin kraft om han predikar så. Han menar inte att Kristi kors förlorar sin kraft. Det skulle vara en omöjlighet, för Kristi kors är oändligt kraftfullt. Han menar att mottagarna av det budskapet kommer gå miste om dess kraft om man inte predikar korsets verklighet. Så länge någon predikar Kristus utan korset, så länge fokuset på predikan är filosofi, retorik, moral, skönhet och korset försvinner och hamnar i bakgrunden, så kommer den predikan aldrig innehålla Guds kraft till frälsning. Den kommer aldrig förvandla någon från syndare till helgon. Omöjligt utan detta. Och låt oss därför på grund av denna sanning, syskon, be att Kristi kors alltid predikas i vår kyrka. Låt oss alltid be att Gud hjälper mig förkunna evangeliet för er klart och tydligt om vår korsfästa, uppståndna Herre. Och syskon, tillrättavisa mig när ni märker att jag inte gör det. Märker ni att jag inte varit tydlig med Kristi kors och låtit det hamna i bakgrunden, tillrättavisa mig. Det är otillåtet av en pastor att göra detta. Nu, syskon, låt oss gå vidare. Vi ser Paulus nu förtydliga att evangeliet kommer ha olika effekter på vem som tar emot det. Han säger, för de som går förlorade så kommer evangeliet anses som dårskap. Ni förstår, världslig visdom, världslig filosofi. Man kan förvänta sig att om Gud skulle komma till jorden, skulle han komma mäktig som en stor konung med en hel armé. Han skulle regera över alla. Han skulle vara stor och härlig. Det är det man förväntar sig i den naturliga människans ögon. Så när evangeliet kommer in i bilden och vi säger nej, Gud kom som en slav. Han kom fattig. Han kom och blev hånad. Han kom och blev bespottad.
Han kom och korsfästes. Han kom ner till jorden och dog. När du säger detta till den naturliga människan så är det, och det låter som dårskap. Det låter som en ren galenskap. Hur ska den här guden komma och dö? Inte bara bli så svag, utan till och med dö. Men för den kristne är just den sanningen det som ger oss glädje, för vi kan skåda Guds skönhet och kraft genom det. Det är genom Kristi död vi ser Guds kraft. Den som ser på evangeliet med trons ögon inser dess fantastiska skönhet. Och han förstår att evangeliet är världens mest vackra och härliga budskap som finns för oss. För oss kristna, syskon, evangeliet är allt. Det är det vackraste som finns. I den naturliga människans ögon är det här ren dårskap. Paulus går vidare och han vill visa att Gud har till och med redan profeterat om det här. Så han tar en profetia från Gamla testamentet. Gud hade genom Jesaja redan sagt att han ska göra slut på de visas visdom och förkasta de förståndigas förstånd. Så Gud har redan sagt att han kommer skämma ut de världsligt visa. Han kommer bevisa att de som är smarta på ett naturligt sätt kommer att bli dårar. De kommer gå miste om den gudomliga visdomen. Och sen utmanar Paulus de som är världsligt visa. Han säger, var är de visa? Var är de skriftlärda? Var är den här världens debattörer? Har inte Gud gjort den här världens visdom till dårskap? Vissa tolkar de här verserna och menar på att, kolla, Paulus går emot evolutionsteorin här. Att många vetenskapliga teorier är dåraktiga. Det här är faktiskt inte alls så man ska tolka Paulus i de här texterna. Paulus pratar inte emot vetenskap. Han pratar inte emot några vetenskapliga teorier. Det han pratar emot här, han pratar om de som förnekar Kristi evangelium på grund av vetenskap och filosofi. Hänger ni med? Det är alltså inte vetenskap i sig Paulus går emot. Han går emot de som på grund av vetenskap och filosofi förnekar evangeliet. Det är de som har blivit dårar. Dårskapen här är alltså inte att man tror på någon konstig vetenskap. Det är att man vägrar acceptera Guds sanning. Världens visa män och debattörer har blivit dåraktiga, för deras egna visdom har blivit ett hinder för dem att tro på evangeliet. Det är det som jag menar. Och oftast världens simpla människor. Människor som kanske inte är så visa, inte är så lärda. Det är oftast de som har enklast att acceptera evangeliets sanning. Och varför är det så? Kolla vad Paulus säger. När världen inte genom sin visdom lärde känna Gud i hans vishet, beslöt Gud att genom den dårskap vi förkunnar frälsa dem som tror. Här visar Paulus anledningen varför Gud har anordnat frälsningen på det här viset. Låt mig förklara. Så Gud, han har visat vem han är genom naturen. Han har visat vem han är som skapare genom att bara se ut på skapelsen och förstå det måste finnas en skapare som har skapat det här vackra omkring oss. Han har visat vem han är genom sina stora verk. Men mänskligheten sökte inte honom. Mänskligheten har istället sökt sina egna begär. Kolla vad det står i Romarbrevet. Det man kan veta om Gud är uppenbart bland dem. För Gud själv har uppenbarat det. Ända från världens skapelse syns och uppfattas hans osynliga egenskaper, hans eviga makt och gudomliga natur genom de verk han har skapat. Därför är de utan ursäkt. Trots att de kände till Gud prisade de honom inte som Gud eller tackade honom. Utan de förblindades av sina falska föreställningar, som mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärtan.
De påstod sig vara visa, men de blev dårar och de bytte ut den odödliga Gudens härlighet mot bilder av dödliga människor, av fåglar, fyrfota djur och kräldjur. Mänskligheten, syskon, har inte uppskattat Guds självuppenbarelse i naturen. De följde inte den logiska slutsatsen. De tillbad inte skaparen. De tillber skapelsen. Det här sker än idag. Jag vill förklara och förtydliga för er. När jag säger tillbe, att människor tillber skapelsen, jag menar inte att man måste ha en ritual. Jag menar inte att man måste ha en ceremoni för att man ska se det som en tillbedjan. Tillbedjan behöver inte vara att du går ner på knä och böjer dig ner inför en staty. Ateister tillber. Den som påstår sig inte finnas en Gud, även den personen tillber. Vad jag menar med tillber och vad Bibeln menar med tillber, det är att du ärar, älskar och prioriterar någonting som mest. Det är det du tillber. När det finns någonting i ditt liv som du älskar mest mer än allt annat, ärar mest mer än allt annat, då är det så du tillber den saken. Ateister alltså, precis som resten av världen, älskar och prioriterar någonting skapat före skaparen. Det kan vara allt ifrån deras karriär, till deras hobby, till deras droger, till sex, till en partner. Allting skapat. Så länge det är före Gud för dig, så är det du tillber. Det är det du har lagt som din Gud. Så på grund av att mänskligheten inte ärar Gud, inte tillber Gud, alltså sätter honom först i sitt liv genom naturen, så har Gud valt att ge världen ett nytt sätt att lära känna honom. Inte längre genom naturen bara, utan genom evangeliets sanning. Det här nya sättet är inte någonting som du kan få veta naturligt. Det är övernaturligt. Det här nya sättet gör det svårt för de som är kötsliga att acceptera. Gud har i sin visdom format evangeliet så att de som är högmodiga och förtröstar sig på sin naturliga kunskap kommer att se på evangeliet som dåraktigt. Medan de simpla och enkla människorna kommer ha enkelt att acceptera det. Och nu, Paulus går vidare och han pratar inte bara om hedningar. Han pratar också om judar. Kolla vad han säger. Judarna begär tecken, grekerna söker vishet, men vi predikar Kristus som korsfäst. För judarna är en stötesten, för hedningarna en dårskap. Judarna, syskon, de var kända för att kräva tecken om man vill att de skulle följa någon. Så för dem, de vill ha ett tecken för att kunna följa. Grekerna, de sökte filosofi. De vill höra filosofiska argument. Varför ska jag tro på evangeliet? Men Paulus, han predikar Kristus som korsfäst. För judarna är det här en stötesten. Varför? För judarna förväntar sig en Messias som ska komma och regera som en konung. De förväntade sig en Messias som ska komma och befria dem från romarna. De förväntar sig en Messias som kommer nu rädda dem från romarriket och skapa ett nytt rike där de ska nu härska över hela världen. Kötsligt sett. Så när de ser en Messias som blir förödmjukad, som blir hånad, slagen, mördad, vem vill ha en sån Messias? Och för grekerna är det här en dårskap. Hur ska den här oföränderlige, evige, oändliga guden bli en människa, lida och dö? Det är galenskap i den filosofiska ögon. Kära syskon, om du reflekterar lite så kan du märka en sak. Både judar och greker förnekar evangeliet av samma anledning.
De förnekar evangeliet för det går emot deras förväntningar. Det är här man ser Paulus argument som tydligast. Här är kärnan av vad Paulus menar. Den här världens visa, de som är visa idag, de som är debattörer, de som är duktiga på att prata och retoriska, de som är förståndiga, de är så självsäkra och högmodiga i vad de tror att de kan inte föreställa sig ha fel. Grekerna, som alltså hade sin filosofiska grund och styrka, de blev så självsäkra i deras förstånd att de vägrade acceptera någonting som skulle gå emot deras lära. Judarna, de blev så högmodiga och självsäkra över deras tolkningar av Gamla testamentet. De såg på profetiorna, de bara, det måste komma en Messias som är mäktig konung, som det står i Gamla testamentet. De var så självsäkra och de var så högmodiga i deras tolkningar av deras texter att de kunde inte acceptera att de hade fel i deras tolkning. De vägrade acceptera att Messias inte är en kötslig konung. De var så självsäkra i deras tolkningar att Gud själv kunde inte ändra deras åsikter. Märker ni då att båda de här fallen så har deras egna visdom, deras egna förstånd blivit anledningen till deras fall? Det här är Paulus poäng. De förtröstar sig på sin visdom. De förtröstar sig på sin förstånd och de blev dårar på grund av det. De vägrade acceptera Guds sanning för det gick emot deras sanning. Samtidigt så har Gud format evangeliet att de som inte är så välstuderade, de som är lite ödmjukare, de som kanske inte är så självsäkra, de som inte är högmodiga, de kan se Guds skönhet. De förstår det vackra i evangeliet. Varför? För ödmjuka människor är inte så bundna till sitt förstånd. En ödmjuk människa vet sina brister. Så de har enklare att acceptera Guds sanning och kasta bort det de själva trodde var sant. Det här är anledningen. Märker ni då, syskon? Ödmjukhet är den mest essentiella biten för en människa att bli troende. Märker ni att ödmjukheten är nödvändig om du ens vill bli troende? Det är genom att inse sina svagheter och brister, genom att förstå hur svag man själv är, det är det som gör dig mest mottaglig till evangeliet. Så länge du tror att du är smartare än andra, så länge du tror att du är bättre än andra, hur kommer du då kunna förtrösta dig på någon annan än dig själv? Högmodet är alltså det största hindret för frälsning. Medan ödmjukheten är den viktigaste egenskapen för frälsning. Men kolla vad Paulus säger. Jag vill att ni lägger märke till det här noggrant, syskon. Han säger så här: för de kallade, både judar och greker, predikar vi Kristus som Guds kraft och Guds vishet. Paulus säger inte, för de som är ödmjuka predikar vi Guds kraft och Guds vishet. Paulus visar någonting annat här. För de kallade predikar vi Kristus. Paulus förklarar anledningen varför någon ens är ödmjuk. Och det är för att han är kallad först. Kära syskon, vi är inte ödmjuka av vår egna kraft. Vi har blivit ödmjuka för Gud har kallat oss till det. Sann ödmjukhet, det är inte bara att förstå sina brister, att förstå hur svag man är. Sann vishet är när du inser att din egna ödmjukhet inte är från dig själv, utan det är en gåva från Gud. Om du är ödmjuk i ditt liv, du kanske inser, jag är en väldigt svag människa. Jag är en väldigt oförståndig människa. Men du tror
i din egna visdom att du har blivit ödmjuk, att du i din egna kraft har ödmjukat ditt hjärta, då är du faktiskt mycket mer högmodig än vad du egentligen inser. Om du fortfarande tror att du har valt att tro i din egna fria vilja, att du är kristen idag för du har valt det med din egna kraft, då är du blind för hur syndig du egentligen är. Du har inte förstått att din fria vilja är för svag att välja det rätta beslutet. Du har inte förstått hur beroende du är av Guds frälsning. Martin Luther sa: om någon människa tillskriver något av frälsningen, ja det allra minsta till den fria viljan, då vet han ingenting om nåden och han har inte lärt känna Jesus Kristus på rätt sätt. Om du tror att du är kristen idag på grund av din fria vilja, då har du egentligen inte förstått Guds stora nåd. Kära syskon, den enda anledningen ni är troende idag, den enda anledningen ni sitter här och lyssnar på Guds ord och inte era otroende vänner, det är enbart för att Gud har valt att vara nådig mot er. Din fria vilja har inte haft någonting med dig och din frälsning att göra. Det är Guds nåd som har öppnat dina ögon för detta. Det är hans kärlek som har frälst dig, inte din ödmjukhet. Utan honom skulle du aldrig omvända dig, utan du skulle förbli kvar i din synd resten av ditt liv. Därför syskon, låt oss påminna oss själva om den här sanningen. Låt oss påminna oss själva om hur svaga vi egentligen är. Låt oss påminna oss själva att vi är mycket svagare än vad vi tror, till den graden att anledningen vi ens är troende är inte av oss. Det är av Guds nåd vi är troende. Låt oss prisa vår Gud att han har kallat oss och inte låtit oss förbli kvar i vår synd. Så, kära syskon, jag har nått slutet av dagens text. Det är sista versen. Jag kommer göra ett skifte i predikan. Jag kommer bli mycket mer teologisk och kanske lite filosofiskt för er. Jag vill att ni gärna spänner upp era hjärnor. Häng med vad jag vill säga. För det är en svår vers som jag läser. Paulus säger: Guds dårskap är visare än människor. Och Guds svaghet är starkare än människor. Det är väldigt poetiskt sagt. Det är väldigt kraftfullt sagt. På ett poetiskt sätt så lär Paulus oss här att det lägsta Gud har, alltså hans svaghet, hans dårskap, det som är lägst hos Gud, är fortfarande starkare än alla människors kraft. Det här lär oss om hur stor och mäktig Gud är egentligen. Men Paulus uttryck är väldigt konstigt. Det är inte vanligt att säga Guds dårskap. Hör ni hur det låter nästan som en hädelse att säga det. Och det kan vara en hädelse om man förstår det felaktigt. Så vi måste tolka Paulus korrekt här. Är Gud dåraktig? Är Gud svag? Nej. Så varför kan Paulus säga det här? Jo, låt mig visa hur vi faktiskt kan använda till och med sådana adjektiv om Gud på ett korrekt sätt. Häng med vad jag försöker säga. Vi har inom teologi så har vi olika titlar om Gud. Att han är oändlig, evig, oföränderlig, han är kärlek, han är visdom etc. Det finns olika kategorier av Guds namn också. En kategori är negativa namn. Det är namn som inte säger vad Gud är, utan vad han inte är. Ett exempel är: Gud är oändlig. Det vill säga, han har inte någon ände. Det finns inget slut hos honom. Det är någonting vi säger att han inte har. Eller att Gud är oföränderlig. Det vill säga att han inte har förändring i sig.
Eller att vi säger att Gud är immateriell. Han har inte materia. Det här är negativa namn. Vi säger saker och tar bort dem från Gud. Exempelvis att han är odelad. Gud är inte uppdelad. De här namnen säger egentligen ingenting om Gud. Den säger om vad Gud inte är. Det är därför man kallar dem negativa namn. Nu, inom teologin så kan man ha vissa av dessa negativa namn och omformulera dem till någonting positivt istället. Låt mig visa. Så exempelvis att vi säger Gud är immateriell. Han är inte materia. Det är ett negativt namn. Men jag kan omformulera ordet immateriell och istället säga Gud är ande. Det är någonting positivt. Jag säger att han är ande. Men det jag menar är han är inte materiell. Det är det man menar med det. I slutändan du menar samma sak, men du har tagit ordet, den negativa formen av det, och gjort det till en positiv form. Ett till exempel. När man säger att Gud är odelad, istället för att säga odelad, alltså inte delad, kan man bara säga Gud är enkel i hans enkelhet. Är ni med hittills? Jag hoppas jag inte tappat bort er än. Så inom teologin, det är inte bara negativa namn vi har om Gud. Vi har också positiva namn om Gud. Där vi beskriver vad Gud faktiskt är. Ett exempel är Guds visdom. Gud är vis. Gud är kärlek. Gud är god. Det här är positiva namn om Gud. Han är de här sakerna. Nu, inom teologin så kan man ibland säga lite konstiga saker. Ni förstår. Så Gud är vis. Men eftersom hans visdom är så mycket större än vår visdom, så oändligt mycket större än vår visdom, så kan man på ett sätt säga att det inte ens är visdom. För den tillhör en helt annan skala. Så man kan säga Gud är inte vis. Inte för att han saknar visdom, utan för att hans visdom är så mycket större att den inte går in i våra kategorier. Hänger ni med? Man kan till och med säga Gud är inte kärlek. Inte för att han saknar kärlek, utan för att han är så extremt kärleksfull att det går inte att förstå hans kärlek. Ni kanske ser vart jag är på väg här. De här namnen, att Gud inte är vis, att Gud inte är kärleksfull, kan du också omformulera till positiva namn. Att Gud inte är vis kan man omformulera till dårskap istället. Och på så sätt, när man säger Guds dårskap, så menar man att Guds visdom är så stor att när den jämförs med människors visdom så kan den inte ens kallas visdom. Den kan kallas dårskap i jämförelse. Med andra ord, Guds evangelium är inte dårskap. Guds evangelium är dårskap, inte för den saknar visdom, utan för dess visdom är utöver mänsklig visdom. Den är så gudomligt vis att världsliga människor inte kan se dess visdom. Inte för att han har någon dårskap i sig, syskon. Aldrig att vi får tänka så om Gud. Det är bara att vi lägger nu ett negativt namn för att visa hur stor hans visdom egentligen är. Så när vi säger Guds svaghet, att Gud är svag, det är inte för att han faktiskt har någon svaghet, utan för att Gud är så gudomligt kraftfull att världsliga människor inte ens kan förstå hans kraft. Det är en helt annan skala vi pratar om. Det är så man kan prata om Guds dårskap och svaghet, syskon. Det här är Guds dårskap och hans svaghet. Det är hans oändliga makt och visdom egentligen. Evangeliet är alltså så vackert format att den inbjuder den ödmjuke att tro, men den blir en stötesten för den högmodige.
Den visar sig som dårskap och svaghet i världsliga människors ögon. Men det är egentligen hans oerhörda visdom och makt vi ser i evangeliet. Prisad vare Gud, syskon. För det här evangeliet som på ett sånt vackert sätt visar sig vara ofattbart vacker. Visar sig vara oändligt härlig för de troende. Och samtidigt visar sig vara som dårskap och galenskap i de högmodiga och självrättfärdigas ögon. Prisa vår Gud, syskon. Att han till och med i sin frälsningsform, i hans berättelse om sig själv, lyckas göra dem visa till åtlöje och göra dem enkla heliga. De första ska bli sist och de sista ska bli först. Prisa vår Gud hur han lyckas vända upp och ner på hela världen genom hans oändliga visdom. Amen.